Vad ska jag göra med livet som jag fått? Jag börjar studera, ska jag söka ett jobb? Ska jag packa min väska och resa långt bort? Vad ska jag göra med livet som jag fått? Vad ska jag göra med livet som jag fått? Det skulle inte bli vid, det borde jag förstått. Nu tar jag ingenting för givet, nu litar jag inte på något. Vad ska jag göra med livet som jag fått? Är detta livet då bara ett lån? Jag vill ju inte vara skyldig något till någon. Ni kan ta allting tillbaka nu på en gång. Vad ska jag göra om livet är ett lån? Så säg mig, jag vet ju inte längre om det är värt någonting. Säg mig min herre, vad ska jag göra med min tid? Jag vet ju inte längre om det är värt någonting. Jag fruktar inte döden, jag vill bara vila i frid. Så säg mig min herre, vad ska jag göra med min tid? Men jag har glömt varenda del. Det värsta för en människa är att vandra i ensamhet. Så res i någon sten för mig, låt askan fara med en vind. Så får vi se om jag kommer tillbaka en gång till. Men nära till solen och till vågornas brus. Och min dröm, min dröm älskling, så bygger vi ett hus. Och vi går där på stranden och fruktar ingenting. Hoppas din dröm står. Jag hoppas dina drömmar.